Och där försvinner de på vägen i fram och ser inte vad som händer. Några runder så kommer de tillbaka till det förändrade läget. Ja, det är Tia Högberg. Solen och underskott. Och sen är det bra utsäkerhet. Oh.
Det är färget på ett sätt som är...
alla bägge bilarna krockar med den här, vill jag få säga. Svene bryter sig fram. Det är så dimmigt på rutan här och så går det svårt att se nästan, men då är det så att Salberg är det, oj, det är Salberg som har hand om det. Och sen är det vår vaktmästare tackar så mycket på den klippen. Thank you.
ser jag nu, han kommer igång igen. Ja, riktigt med då. Ja. Svart flagg här. Gula gol.
krokar de i varann. Aj, aj, aj. Det var en av stativ som for iväg. Som körde till sig två snabbaste tiderna igår i intressant att se faktiskt vad som händer med det här. Det kan vara det sista han kör eller vad det kan bli.
andra bakom. Kanskje det med noen på filmen her? Ja, du... Ikke så mange her har du i hvert fall gitt seg fri med. Det lov å være litt tøff når du tar... Ja, Espen, det var bare flaks I går, men hvis det kun flaks, så får vi komme igjen da. Thank you.
Thank you.
chansen. Thank you.
också här hur de tappar. Och det är så att Espen André över kilen åker ner på sista platsen här nu. Det är bara.
spetsen just nu. Men måste ju hålla ett öga längst fram också. Provar och nu då. Det är Jeg tenkte på det, det stod jo 25.